Kryssningar.se. Hallå, hallå! Här står jag Mimmi från kryssningar.se på fartyget Pinot Britannia. Och jag tänkte ta er med på en liten rundvisning så ni får se hur det ser ut. Här har vi en liten överblick. Det är totalt 14 däck, 13 roliga däck som man får vara på som gäst. Och sen har vi däck 4 där de har läkarstation också såklart. Så att vi börjar här uppe på däck 17 där de har The Cookery Club. Det är ett event eller vad man ska kalla det. Det är så att man kan vara med på matlagningskurs. Och det kostar en liten slant. Och då får man ju såklart också äta den här måltiden som man tillagar såklart. Och man äter ju en del på kryssningar som sagt, så att gym är bra att det finns. Det här gymmet är faktiskt öppet dygnet runt. Och det finns löparband, det är ju, alltså titta utsikten idag. St. Vincent ligger vi till, det är helt underbart. Så här skulle man ju lätt kunna göra en liten träningsrutin. Och som sagt, det finns massor med olika maskiner och cyklar av olika slag. Fria vikter här framme. En sal med olika pass. Vissa av passen kostar lite. Till exempel spinningcykling där så har de ju bara ett visst antal cyklar. Så då får man betala en liten avgift på 15 pund. Men annars så allt det här andra får man ju använda gratis. Sen är vi svenskar ganska duktiga att röra på oss oavsett om vi går på gym eller inte, tycker jag i alla fall att jag har märkt. Så att vi kanske går uppe på däck på morgonen när man lägger till vid nästa hamn. Eller vi kanske går i land och gör någon utflykt som är lite hike eller liknande. Då går vi upp till det övre däcket här. Och kommer ut på ett litet soldäck. Det här är ju också bra gratis träning att ta trapporna. Oj, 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 det är så varmt och skönt idag. Så här har vi lite lugnare, en liten pool och massa solstolar. Här finns det också lite aktiviteter som golf. Man kan putta eller skjuta hårt kanske är. Jag är inte så bra på golf. Sen finns det den här basket/fotbollsplanen. Där man kan spela. Och då har vi även sportbaren precis här passande. De har också lite andra aktiviteter på den här sportbanan. Till exempel bågskytte kan man testa på. Och som sagt, här kan man springa också om man vill. Nu tycker jag att det är lite för varmt för att springa. Men här har vi några tappra som kör svettig runda. Och Pinot Cruises som sagt heter det här rederiet. Det är mest britter ombord. Det finns smidiga flygpaket. Det var ett sånt vi tog från London ner till Barbados. Och så kryssar vi 14 nätter runt Karibiska öarna här nere. Och jag måste säga att det är den smidigaste och snabbaste immigration, alltså passkontroll som jag någonsin har varit med om. Vi landar alltså på Barbados flygplats. Och där så sitter vi bara tills de har clearat en halvtimme från att vi fick gå ur flyget tills vi är ombord ungefär. Ja, kanske 45 minuter. Men det var väldigt, väldigt snabbt och smidigt.
Det finns flera solstolar och det behövs kan jag säga, för när vi är till havs så är det otroligt fullt här. Här har vi härliga poolområdet. Med 2 stora pooler. Och det finns även 2 bubbelpooler här. En på varje sida. Och fortsätter vi framåt här så kommer vi till ett ställe som heter Serenity. Och det är bara för vuxna. Så det tycker jag också är bra att de har den här uppdelningen. Att barnen och barnfamiljerna kan hoppa i den poolen vi just gick förbi och leka. Men vill man ha det lite lugnare så finns det alltså öppet för alla vuxna. Så det är inte någonting som bara är för svitgäster. Det har de ju också här bakom. Men det här är för alla vuxna. Så lite trevliga solsängar. Och en pool också. Hallå! Och om man bor i svit, då får man vara här inne. Totalt så tar fartyget ungefär 3700 passagerare om man bara fyller 2 sängar så att säga i varje hytt. Men nu så har vi lite barnfamiljer med, så att nu är vi någonstans strax under 4000 passagerare. Fartyget är totalt 330 meter långt och det är 1350 personal ombord. Och det kan jag också berätta att P&O verkar ta väldigt god hand om sin crew, sin personal. Så de stannar väldigt länge. Jag träffade en kvinna igår som har jobbat ombord i 30 år. Och hon var väldigt, väldigt nöjd över hur de blir omhändertagna. Alltså på riktigt, det är så härligt. Nu går vi ner mot pooldäck här och där hittar vi också några restauranger eller vad man ska kalla det, lite snabbmat. Totalt så finns det 27 barer och restauranger och de som ingår det är bland annat den här då, pizzerian. Och på andra sidan en bar i mitten såklart. Och sen på andra sidan så har de hamburgare, korv, chicken nuggets. Lite så enklare rätter. Sen har vi buffén som vi kommer till. Och huvudrestaurangen à la carte. Så det är det som ingår för alla. Sen finns det ju några specialrestauranger också. Som då kostar lite extra. Valutan ombord är ju brittiska pund. Och vi har en specialrestaurang här framme som heter Epicurean. Som är deras finaste. Och den kostar 45 pund att äta i. Så den ska vi testa sen faktiskt och se hur det är. Undrar om vi kan känna. Nej, det är låst. De har ju några ytterligare specialrestauranger som vi kommer gå förbi. Och jag tycker ändå att de håller väldigt bra prisnivå jämfört med andra rederier som jag har kryssat med. Till exempel den indiska. Där får man en 3-rätters för 21 pund. Den som heter The Beach House som är lite karibisk inspirerad. Den kostar 11,95 pound och den var faktiskt jättebra vi åt häromdagen. Här kommer vi till The Crown's Nest.
som är en mycket trevlig bar med lite lugn musik och fönster runt hela, så att man kan få en bra utsikt här. Sitta och läsa till exempel som de här gör, eller på kvällen så ser man inte utsikten, men då är det ändå väldigt trevlig stämning här uppe. Vad har vi mer? Det var indiska och beach house. Jo, det finns också en som heter The Glass House, som är en modern tapasrestaurang kan man säga. Den behöver man inte boka heller, utan där går man bara och säger hej, finns det bord? Så det är smidigt. De andra restaurangerna bör man förboka. Men då ska vi se, vad är klockan? Jag tror att den är 12 eller något, så vi går förbi bufférestaurangen så kan ni se lite hur utbudet är där. Det är ju alltså faktiskt väldigt öppet i bufférestaurangen, måste jag också säga, jämfört med andra. Här är det öppet från tidig morgon till sen kväll, så man alltid kan få någonting i sig. Och det är frukost, lunch och middag och afternoon tea. Och Children's Afternoon Tea har de också en sektion som heter, så att de får vad de gillar. Duschar finns det också här vid poolområdet. Man vill svalka sig och inte hoppa i poolen. Det finns också, förutom en bar på den här sidan också, så finns det en kaffe- och glassbar här borta. Och den glassen, kulglassen, tar de extra betalt för. De har såna här vattenstationer där man kan fylla på sina vattenflaskor, så man slipper hålla på i buffén. Det är också ordnat så att man tvättar händerna när man kommer in här. Det finns många olika sittplatser. Te och kaffe kan man alltid få här. Mjölk och vanligt vatten. På frukosten så är det lite juicer också. Jag brukar alltid börja och titta på efterrätterna. De är helt okej. Sen finns det ju massa kallt. Sallad, grönsaker, det äter jag så mycket mer när jag är på kryssning jämfört med hemma faktiskt. Frukt om man vill ha det. Och sen lite olika grytor och annat. Nu är vi på en nyårskryssning. Då har de en fake tårta där. Ska vi se vad de har här idag. Ja, det är lite kyckling, lite pasta, lite fisk, lite kött. Hello! Och sen brukar de ju alltid ha pommes frites. Såklart för ungarna. Så att ja, det är en hel del de bjuder på. På luncherna, jag tycker de är ganska lika. Här gäller jag ost. Men de är ganska lika tycker jag, som sagt. Och sen är det på middagarna lite olika teman. Så igår var det karibiskt. Det har varit mexikanskt, asiatiskt. Så det är bra ändå om man inte vill äta i à la carte-restaurangen, eller om man inte vill klä upp sig när det är en sån här black tie, kallar de sin formella kväll. Då kan man gå här i buffén och få lite olika typer av mat. Så, då tar vi trapporna ner till däck 7. Och nu var vi uppe på däck 16 här där buffén var. Och så går vi ner till däck 7, för här emellan är det bara hyttdäck.
Och som sagt, det är ju super att ta trapporna. Man får röra lite på sig. Då kommer vi till en lounge där det finns underhållning varje dag. Den heter The Live Lounge. Och det är allt från stand-up comedy till ett karibiskt band som spelar reggae. Det kan vara bara en soloartist som sjunger något vackert. Så att det är ett trevlig lounge faktiskt. Här har vi den indiska restaurangen Sindhu. Och en trevlig bar utanför, så om man har bokat en tid och vill komma hit och sitta och ta en drink innan maten så kan man göra det. Man får ju sitta här även om man inte har bokat restaurang, för restaurangen är här bakom. På nyårsafton då fick vi faktiskt äta här, men då var det ju nyårsmeny i alla restauranger, så att det var inte själva indiska maten vi fick prova då. Det är så vackert med alla de här julgranarna också när man kryssar den här tiden på året. Här har de iStudio där de har lite film om dagarna eller kvällarna. Man kan titta på bio alldeles gratis om man vill. Kan titta in här. Här kan man ju också ha olika seminar och annat. Och åker man som ett företag kan man ha konferens där inne. Så det är toppen att det finns. Fotocentret. Där de tar ju fina bilder när man är ute på kryssning om man vill. Man kan ju ta bilder och sen titta på dem. Och sen behöver man inte köpa dem om man inte vill. Så det är en bra service. Och här har vi om man vill boka sin nästa kryssning. För då får man ju alltid lite extra när man bokar den ombord redan. Här har vi en butik där man kan köpa LMS-produkter från spaavdelningen. Och såklart boka olika behandlingar. Här har vi en bar som heter Java. Med hello! Fine, thank you. The same to you. Med lite godsaker som kostar. Och sen även specialkaffe och fint te och sånt som också kostar. Det är bara vanligt kaffe och te uppe i buffén då, som är gratis. All annan dryck får man betala. Här kan vi se en liten överblick över atriumet. Här är ju det här Glasshouse som är den här tapasrestaurangen. Och även bar om man bara vill sitta och hänga. Och då var vi vid Crystal Room. Det är som sagt en trevlig lounge. Där de ibland har danskurser. Det kan vara olika frågesporter. Det är olika band som spelar. Och ja, en trevlig lounge helt enkelt. Och så går vi vidare här mot en av restaurangerna, huvudrestaurangerna. Nej just det, först är det teatern. Där de också då har olika shower. Men det går inte, nej. De har rehearsal. Men det kan vara en soloartist, det kan vara en musikalliknande föreställning och så vidare. Så att någon form av underhållning där varje kväll. Och det är också helt gratis att gå och det är inget man behöver boka in. Men någonting som jag har märkt, det är att man bör vara ute i god tid vid sådana här händelser eller shower för att det blir fullt. Även där vid poolen som sagt när det är dag till havs, då gäller det att gå upp i tid. Så teatern i 2 våningar. Och här kommer vi nu till, jag tänker vi struntar i
Det heter ju Casinot, för det är inte så roligt kanske, och det är inte så stort heller, utan vi går den här vägen mot Brody's som är en pub. Lite i engelsk stil så här. Och som sagt, och på andra sidan så är det en liten kasinodel om man tycker sånt är roligt. Och här har vi butiker som vanligt av olika slag. Taxfree-priser. Det var ganska bra priser faktiskt tycker jag. Och finns ju allt möjligt, både drickbart och parfymer och kläder och krämer som vanligt. Nu kommer vi fram till en av huvudrestaurangen, Peninsula, och här har de ju också lunch vissa tider. Och då kan man säga till det att glass ingår ju inte, utan man får ju köpa det i de här glassbarerna. Men om man gillar glass så kan man ju gå till lunchen här, eller middagen för den delen. För att här inne serverar de glass gratis. Så det är ett litet tips för alla glassälskare. Nu går vi ner till sista däcket vill jag säga. Och här har vi det här atriumet som är väldigt trevligt. Med en bar på ena sidan och en kaffebar med massa godsaker på andra sidan. Titta bara här. Och här kan man göra eller beställa sån här afternoon tea. En variant med kakor och sånt, eller en glass afternoon tea med massor med såna här godsaker. Och det kostade 14,35 för den här vanliga afternoon tea med nej förlåt, nu ska vi se. 14,35 var nog med glassen. Jag ska fråga. Sorry, could I ask you? Is it okay I film you? Sorry? Is it okay I film you? What? Is it okay? Yeah. Yeah. So I want to ask you. You have two different kinds of afternoon tea. One with the baked stuff. Gelato. Yeah, and one with gelato. And the gelato was 14.95. Yes. Yeah, and how much is the one if you want with the baked goods here? This is different. Gelato is that one. Yeah, but you had, was it this? Market Cafe, 9.45. Then you get this. No, madam, that's No? for the afternoon tea. Afternoon tea. Okay, and you don't choose from here. You get No, they have another. Okay. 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 Okay, perfect. Så det här är alltså bara per individuell basis. Och sen om man tar afternoon tea, vi ska se om det kommer upp här, då får man ett sånt här fat med. Det här var ju gelato afternoon tea till vänster. Och här har vi den som är, nej nu ska vi se, båda är ju med glass. Men de har en också som är med såna här bakverk. Så att då kan man välja vad man tycker är godast. På andra sidan där bredvid baren så finns det ett litet art gallery också. Det måste ju finnas på varje fartyg tänker jag. Och här var den här lite hemliga klubben. Den heter The Limelight Club och det är en middagsshow där de har lite olika teman. Det kan vara till exempel sån här murder ombord, att någon har, det är något sånt
Murder by design heter det här. Man ska alltså gissa vem som är mördaren till exempel. Och sen kan det vara ett annat event där det är någon som sjunger, någon känd artist. Och det är som sagt som en specialrestaurang, så det betalar man extra för. Då. Sen har vi ju receptionen här, så man kan fråga alla frågor man behöver ha svar på. Och utflyktsinformation om man vill boka några utflykter med rederiet. Och sen det sista här som vi kommer till är ju spa-avdelningen. Här kostar ju allting extra och det är ju ganska så dyrt. Så tack för mig för den här gången. Kryssningar.se